I år är det 10 år sedan Göran Persson avgick som statsminister, och han var landets statsminister i hela 10 år. Och det hände oerhört mycket under hans tid i Rosenbad. Och jag träffade honom för att prata minnen för ett tag sedan, och självklart så hade Persson i allra högsta grad också åsikter om dagens samhälle. Det är 10 år sedan du avgick som statsminister, och fortfarande känner jag att det känns konstigt att inte kalla dig för statsministern. Är det fler som känner att det känns konstigt? Det vet jag inte. Men jag har ingenting emot att man kommer ihåg att jag var statsminister. Men idag har vi en annan statsminister, och det är han som ska tituleras så. Saknar du den här tiden vid makten? Du var ändå statsminister i väldigt många år, 10 år. Ja, jag saknar den väldigt mycket. Men jag vill inte ha den tillbaka. Livet som statsminister är hårt. Och jag hade ju dessutom varit finansminister där innan, i en väldigt utsatt period. Så att jag var sliten när jag avgick. Och det vill jag inte ha tillbaka. Men jag saknar naturligtvis nerven. Det oförutsägbara. Det intellektuellt utmanande. Möjligheten att ta initiativ. Att förändra spelplanen. Allt det där som ligger i den position som statsministern har. Man sätter ju verkligen dagordningen. Det saknar jag. Om du jämför utmaningarna då, under din tid, med utmaningarna idag, vilka är skillnaderna eller likheterna? Det är väldigt stora skillnader, naturligtvis. Vi har ju en utveckling där nationalstaterna håller på att bryta sönder. Det hade ju påbörjats redan då, men nu ser man det ännu tydligare. Ta migrationskrisen exempelvis. Det löser ingen enskild stat. Skulle vi få en ekonomisk kris efter den här perioden av kvantitativ isning, som det heter, med låga räntor och negativ inflation, skulle vi få en ekonomisk kris då? Det löser ingen enskild stat ensam. Klimatkrisen löser ingen enskild stat ensam. Hela den nödvändiga debatt vi ska ha omkring etik vad gäller sociala medier kan ingen nationalstat lösa själv. Allt mer av det som är politikens villkor och politikens innehåll kräver internationellt samarbete. Och vi har allt färre internationella organ att vända oss till. De är svagare än någonsin. Finns det en kris då i det internationella samarbetet? Jag tänker till exempel på Brexit. Ja, det är klart att det gör. Vi är i en tid då väldigt många människor tycker att det går åt fel håll. Och den idealbild de har är att det var bättre förr. Och till och med så kan man ju vinna ett amerikanskt presidentval på att säga gör USA stort igen. Igen, again, är slagordet. Och det är likadant när britterna röstar. Vi vill bli oberoende igen, igen. Man vänder sig bakåt, man drömmer om någonting som har varit. Men tiden driver obönhörligt åt andra hållet. Du nämnde själv migrationspolitiken. Om du tittar på migrationspolitiken och jämför med hur det såg ut på din tid. Den stora frågan på min tid och även idag har ju varit vilken typ av politik vi ska ha i Sverige. Sen har vi ofta kopplat loss det från omvärlden. Felaktigt måste jag säga. Därför att den kris vi hade förra året, den enorma kris vi hade förra året, var ju en internationell utveckling som Sverige ju på många sätt kommer att ta ett ansvar för, som var orimligt i relation till vår storlek. Hur tycker du att Sverige hanterade den situationen då? Idealistiskt. Det är en signal som skickades till världen som vi inte hade några som helst förutsättningar att svara upp emot. Och det resulterade i en kollaps också. Det måste ha en reglerad invandring om det ska gå att kombinera med den typ av samhällsmodell vi har valt. Om du ser framåt, tror du att Sverige kommer att kunna gå tillbaka till den här generösa migrationspolitiken som Sverige ändå haft? Nej, det kommer vi inte att göra. Men däremot ska vi ha en omfattande invandring, fast reglerad. Vi behöver ha människor som kommer till Sverige, som vill jobba här och bygga sig ett liv här, bidra till utvecklingen av vårt samhälle. Gå ut i Stockholm idag och titta på vem som kör bussarna, vem som jobbar i restauranger, vem som står i butiker, vem som finns i sjukvården. Alla har ju kommit till Sverige de sista 30-40 åren. Det kommer att fortsätta, men det måste vara under kontroll så att vi vet hur det går till och att vi vet att vi klarar att ta emot. Annars så slutar det med konflikter och motsättningar, och då blir det spänningar istället för framgångar.
Andra människor som då många möter i Sverige är de som sitter utanför butiker och tigger till exempel. Tiggeriet har också blivit en sån här stor fråga. Hur ser du på det? Ja, jag har varit bestämd motståndare till att det ska accepteras. Jag har växt upp i ett samhälle där det här var någonting man blev av med. Därför att man bestämde sig för att man skulle plocka bort det, förbjuda det. Varje trappuppgång i Vingåker där jag sprang med tidningar som mycket ung så fattade en liten skylt på dörren, bettleri undanbedes. Det här var någonting vi blev av med och vi ska inte acceptera att det kommer tillbaka igen därför att det kränker människors värdighet. En ung, frisk människa ska inte stå på knä utanför Konsum och tigga. Den ska arbeta och kräva sig rätt. Något som är mycket på tapeten nu, det är ju den här gasledningen, den här andra gasledningen som Ryssland vill bygga. Jag minns ju att när Jeltsin var på statsbesök här i Sverige under 3 dagar, det minns du också. Ja, okay. Vad har du för minnen under den här? Det var gas. Och det var ganska våldsamma argumentationer för gas. Våldsamma hur då? Ja, han tog helt enkelt bokstavligt talat tag i mig så här i kavajslagen på mitt arbetsrum och sa att nu ska Sverige importera gas ifrån Ryssland. Och då svarade jag Jeltsin att vi tänker inte importera någon gas ifrån Ryssland. Vi har egen energiförsörjning. Så att han var helt upptagen av gasfrågan. Naturligt kan man kanske säga, därför att det var ett jättestort projekt för Ryssland och en ryggrad i deras ekonomi. Men för oss var det uteslutet. Men hur var det att prata med Jeltsin? Han stod där, säger du, och drog i kavajen. Jag var ju både på pressträffen han hade och jag var på den här mottagningen som ryska ambassaden hade. Han såg inte nykter ut. Jag vet inte vilket problem han hade, men att han inte var i god form, det var alldeles uppenbart. Och han var ju också förvirrad, som du kommer ihåg, på presskonferensen. Där gick han ju väldigt långt och avskaffade ju praktiken av ryska kärnvapnen utan att någon i delegationen var informerad om det. Så att det var rakt igenom en ganska tragisk upplevelse, och ibland var han på topp under resan och ibland var han väldigt långt nere. Han var inte frisk, det är min bedömning. Han var väldigt hårt sliten. Det var en person som hade sett bättre dagar. Tidningen Time utsåg nu nyligen Donald Trump till Person of the Year. Och det kan man ju förstå. Han blev vald till president och tillträder i början av 2017. Jag kommer att sova gott i natt, sa du som en av dina första kommentarer. Det är en sak att låta sig väljas och en sak när man väl blir vald. Sover du fortfarande gott när du tänker på Trump med alla hans utspel som han blev vald? Alltså han har ju ändå tonat ner sig efter valet, även om det han säger efter valet är uppseendeväckande nog. Han twittrar lite mindre. Ja, det gör han. Och han är ganska vast. Oja. Men han har klättrat ner från ett par positioner, som du märker. Och väl inne i presidentskapet så måste han ju tala för nationen och nationens intresse. Inte utifrån någon slags reality shows ideal som han har levt i tidigare. Det som är illavarslande, tycker jag, så här långt, det är att de människor han väljer att omge sig med är alla fjärran från politiskt erfarna. De är framgångsrika i många andra discipliner och det kan vara bra. Men någon erfarenhet av politik har de inte, och det är faktiskt en ganska svår disciplin. Särskilt på den nivå som herr Trump befinner sig. Du är ju köttproducent nu med alla de här korna. Det får mig osökt då förstås att tänka på när du var statsminister. När du i en julintervju sa att du kände ett växande obehag inför att äta skinka, sylta och korv till julen. Nu vet jag från en säker källa att du tycker om korv eftersom din hustru har sagt det i en intervju. Jag har gjort det, ja. Så då undrar jag förstås, hur går det med julmaten? Äter du julmat? Ja, men det där jag sa då, det gäller fortsatt. Men nu kan läggas till en sak till det där. Och det är att jag tycker inte att det är särskilt kul att skicka mina vackra djur på slakt. Jag har fortfarande en för nära relation. Jag kanske har varit med och förlöst en kalv. Men äter du det här köttet? Nej, det kan jag inte göra. Är du lite blödig då när du ska skicka iväg kalvarna på slakt? Ja, jag tycker om mina djur. Och det blir en personlig relation. Jag kanske skulle ha 60 kor istället, har jag sagt. Så att jag fick upp volymen så pass mycket så att jag inte kan identifiera dem.
Numera är det ju så att jag känner ju varje ko. Jag vet ju vilka de är, när de föddes och allt sånt där, vad de heter och sådana saker. Så att det är har du namn på korna? Nej, men man har en liten nummerlapp i örat på dem. Och eftersom jag alltid haft siffersinne så kommer jag väldigt noga ihåg vad kossorna heter. Så att det där, och det är numret då alltså i örat. Så då säger du hej 137? Ja, ibland säger man det. Någon favorit har man kanske ett öknamn på dessutom. Men det där är viktigt. Alltså jag skulle inte kunna hålla på med det här om jag inte tyckte att det var fantastiskt att se dessa djur. Och det är en oerhörd glädje som nu börjar här om, ska vi säga, 14 dagar. Då kommer de, 14 dagar, 3 veckor, då kommer de första kalvarna. Och så har vi 40 kalvningar. I 2 omgångar kommer de. Och går det där bra, vilket det brukar göra, så det är en oerhört fin tid som vi har framför oss. Dels kommer ljuset tillbaka. Och dels kommer kalvarna till livet. Och de här två sakerna tillsammans, att gå upp till ladugården en lördag morgon och öppna portarna och gå in, och sen ser man att det står en liten krabat till som föddes i natt. Det är ett väldigt gott liv. Det är hög livskvalitet. Och vet ni, precis efter den här intervjun så tog han fram sin telefon, sin smartphone, och så började han visa bilder så här på sina kor. Och han hade spelat in små filmer från gården där hemma på korna och så. Och han var oerhört stolt. Han stannade kvar länge och pratade hur mycket som helst om sina kor. Men det är så fint att se den här passionen. Eller hur? Ja, verkligen. Ja.